Ja, då är det inte långt kvar tills jag ska göra julvideos. Jag ska in från Christmas December 2023, jag tänkte säga 2022. Men det är det inte nu. Jag ska först visa er lite julgrejer. Lite muggar, så här väldigt, väldigt fina då. De här röda, men jag tycker att de är jättefina då. För de är kul, lite kula på, jag tycker det är fint. Och sen min extra fina kopp som jag köpte 2021. Och jag gjorde min juldryck. Jag tänkte göra matbedömning när jag bedömer min juldryck. Och det, så att ja. Väldigt fin då, dock. Och sen var jag lite orolig att bli förkyld. Ja, men varför min näsa är jobbig? Jag frågar folk om jag låter vara. Alla säger det. Ja, nu struntar vi. Och sen, den klart klar. När den här videon kommer upp, då har jag julpyntat. Jag är så taggad på det. Så ja, en glöggkopp. Jag ska diska av den innan jag är använder då. Och sen min julkopp som min pappa hade köpt då. Jättefin. Han köpte den på en butik som bara hade julpynt då när jag var julvärd. Så att ja. Och så köpte jag en ny grej, en jultvål med ett tvål juleäpple, alltså väldigt fin förpackning. Det var en sån här dyr butik med gammaldags grejer. Så jag köpte lite jultvål och tänkte jag inte ha i på badrummet då. Jag är jättedaggig och bara sätta igång allt. Det ska bli så kul. Jultvål med juleppeldoft. Gott. Juleäpple för Nocco, det skulle jag vilja ha tillbaka nu. Jag tror inte att det blir det. Och när den videon kommer upp, då får vi veta om det blev. Och så köpte jag en ny sån här grej. Det var en liten rosett och jag köpte den på en second hand butik. I min hemstad Växjö. I Växjö så hittade jag den. I en second hand butik. När jag säger Växjö, det är inte alla som hör att jag säger det. Växjö. Jag säger ordet. Växjö. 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 Och den nya är en björn, eller hund eller björn vad det nu var. Så Christmas December börjar. Första december, jag tänkte säga första oktober, men det är inte. Ja, oj, förlåt om jag håller på så. Ja, första december så börjar den här julvideon. Och nästa video ska jag berätta hur redo jag är för Christmas December. Ja, så vi ses i nästa video. Gilla, kommentera och prenumerera så ringklockan delar som missar ni alla säger. Snart har vi roliga julvideos och att se fram emot. Och jag hoppas jag är frisk hela den här julen. Det hoppas jag. Jag är nästan aldrig sjuk. Ja. Ja, vi ses i nästa video. Hej då!